Nu ska jag ha glädjen att presentera en mycket, mycket kär gäst. En grann tös ifrån Hälsinglands skogar. Livslevande Barbro Svensson. Välkommen till dig. Babsan. Vad ska man säga, Babsan eller Barbro? Du får kalla mig vad du vill. Jag får kalla dig vad du vill. Vad du menar med. Ja, jag menar dig. Ja, visst. Det är ju du. Ja, det är du. Ja, visst. Ja, det var länge sedan vi träffades. Ja, det är så länge sedan. Du fyllde 40 då. Ja. I den vevan. Ja. Precis, ja. Det stämmer det. Ja, usch. Tiden går. Nu pratar vi något annat. Jag har läst om det. Lite i tidningarna har jag gjort. Det? Jag har läst att du till exempel har flyttat till någon lägenhet där under taken i Stockholm. Det har jag gjort. Du tittar ut. Jättekäck där. Fint. Så trivsamt ut. Ja, det är underbart. Det är skönt. Ja, du trivs. Frisk luft. Du trivs i storstaden även om du är från landet? Ja, även om jag är från landet. Jag trivs väldigt bra i Stockholm. Det gör. Men du känner dig hemma i den här miljön också? Ja, det här är ju som när man var hos mormor och morfar, vet, när man var liten. Ja, ja. De hade bondgård. Du, jag har också läst att du har blivit värdshusvärd och sånt. Stämmer det? Ja, just det. Järvsö och Kramsta heter det. Gästgiveri. Så nu när jag har fått vara hos dig i ladan så kan väl du komma upp till mig då, så kan jag få bjuda precis. Igen. Precis, ja, visst. Annars kan du dra en låt där, vet du, för alla turisterna, och där har vi konferenser. Och införingar. Kommer bröllop också. Ja, jo, du är på bröllop. Förr i världen, vet du, så var, eller för länge sedan, så var det ett par som skulle gifta sig som åkte ner till Stockholm, va? Och så fick de vara med om jitterbug. Och det sa de att det ska vi ha på bröllopet hemma. Och så här gick det till förr i världen. Det vet jag hur det går till nu, men det får jag väl se snart. Är ni med? Okay. April, var hela sockna bjudna och flera därtill. Och där bjöds det på brännvin och snabbt ska du se, så magarna de stod som en stint på ett mané. Och svettran i strömmar och de suckar och de stöna. Anders Petters lina låg och kackla som en höna. Hjälp mig för gisses, jag har brutit ett ben. Jag åkte på en axvinna hönsa slötas ben. Gamle gubben Jönsson rökte när han gick tillbugga. Han fick sig en hörvel så han svalgde hela snugga. Han låg där och flåsa men sen blev han kysst i nacken av ett klackjärn och då blev det tyst. Jeho! Musiken bestod av fiol och gitarr. Det gnällde och det gnisslade med en fasenlig darr. Den ene spelte hambo, den andre drog en sving. Men när man ska bugga gör det ingenting. Och gitarristen hoppade upp och ställde sig på stolen. Snusare stängde med stråken och fiolen. Gitarristen sa med ett känsligt darr: öken är det som har spytt i min nya gitarr. Grannas bära vände på sin kärring halva gången. Kärringar skente hem och bytte nya kalisonger. Och bruaren slängde dem än upp i tak och leta slå ner med ett hiskeligt brak. Jeho! Den värsta tillbugga var nog Lisa Lantz. Fast hon hade klumpfot, det gick som en dans. Hon svängde med skonka och vad kommer det få? Så fyra blev blåögda efteråt. Prästens fina piga, hon var ute i ogjort väder. För när de vände på, då hade hon inga underkläder. Trots den malören, hon ville hålla på. Så mest hela natten hon på huvudet fick stå. Herrgårdsanna, vet du, hon som väger över 100. Hon satte sig på Nisse, han blev platt liksom en flundra. Öronen fladdrar på bonden ifrån by. När fest jag tappar sina ögonbryn. Hej! Jag mest hela natten de muggade på. Men sen fram på natten det tuffade å. Lisa med klumpfoten och låg i ett hörn. Med huvud mot en tårta hade hon tagit törn. I golvet hade klackat hjärnen slagit stora ränder. Mitt i en tårta låg Ann Sofias tänder. Tänkarna och sovis och sylta och flott. Låg bruas hela hår fläta i en karott. Ögat i en burk med karameller. Och det hade Jansson gått och suge hela kvällen. Men Jansson han sa: det gör inte